God morgon, god morgon. Vi befinner oss i Norge. Och i en stad som heter Horten, och det är lördag morgon. Soligt, vackert väder. Och alla är på plats. Alla föräldrar. Och alla spelare, ledare. Och vi möter nu på morgon Horten. Alltså hemma, hemmaby helt enkelt. Gårdagens match vann vi stort, och nu väntar alltså hemmalaget här i turneringen. Då är matchen igång, och det är de röda Sorunda mot de svarta Horten från Norge. Och det är Sorunda som tar första anfallet med fräck inspelning till Linnea som gör 1-0 efter 20 sekunder. Fantastiskt fint inspel på linjen. Och då har vi Horten i anfall. Det blir spännande att se här. Och det är Horten som gör ett fantastiskt mål från kanten och 1-1. Snabbt tempo i början på matchen. Spelar vi dem i händerna, som man brukar säga. Och det hänger de 2-1 från den vänstra kanten, som vi får se upp med framöver i matchen. 2-1. 2-0. Första målet vart bortdömt från Sorunda. Alltså en liten sån morgonmatch. Mardrömstart från Sorundas sida. Oj, fint inspel. Slarvig passning. Se upp nu på vänsterkanten. Slarvet från norska sidan. Och oj, vad var det? Jajamän. Fantastiskt fint spel, och det är Isabelle som sätter 1-2. Det är 3 minuters spel. Aj, straff. Ja,
och där har vi 3-1 på straff. Då ska vi se. Här blåste de av för tidigt lite grann. Annars hade vi haft 2-1. 3-1 alltså, efter 5 minuter spel. En strumprullare från Oskarnas sida och sorunda boll. Oj, fint inspel och Frida gör enkelt 3-2. Vackert spel. Ida fram till Isabel och fram till Vilma och fot och skorna. Fint spel till Vilma. Så vänder vi bollen och enkelt 3-3 då av Isabel efter knappa 6 minuters spel. Ah, bra, nu Jossa med i matchen från den där vänsterkanten. Oj! Jättefint spel. Frida och Isabel i samspel. Och gult kort för norsk. Vilket rapp stopp gör ställningen 4-3 till Sorunda efter knappa 7 minuter. Och där har vi timeout från Norge. Ingen fara. Anders, hur ser det ut tycker du? Det ser bra ut. Ser det bra ut? Ja, men lite seg start. Seg start. Det brukar ju komma igång efter en 10 minuter. Så att, ja, nu hoppas vi att det gäller den här matchen också. Ja, det är bra. Ja. Du har varit ute och cyklat på morgonen, har jag hört. Ja, syns det. Var det vackert? Ja, det var jättefint. Fantastiskt, vilket ställe. Ja. Ja.
tränas ut och får spela rolig handboll i bättre. Ja, du ser glad ut. Härligt. Avslappnad. Ja, men nu håller vi tummarna för tjejerna. Jajamän, ja. Nu kör vi. Och det är Mats som coachar här idag. Vi ser det på hans energiska gestikulerande där nere vid. Jajamän. Så ja. Där hade vi nästan 4-4 efter snart 10 minuter, 9 minuter spel. Ja, det blottar de upp försvaret, porten, och Isabel sätter enkelt 5-4. Mats lirar fotboll på morgon. Lite snedspark, men okej ändå. Vacker fint. Den såg vi igår med framgång. Och där har vi då 6-4 och ett gult kort på orten. Och det är Isabel som gör ställningen till 6-4 då. Jajamän. Oj. I den inre delen utav virket prickar Isabel högra stolpen. Ja, det är bra. Vi spelar alltså den sista turneringen för flickor födda 00. Vi kommer alltså att ha kombinationsåldrar framöver i vårt spel.
Och Peggy, jajamän, där stenhårt stått i den vänstra delen av buren. Ställningen 7-4. Slarvigt spel åt de norskorna. Slarvigt sorundanfall. Medför norsk boll. Pass upp. Bra försvar av Ida. Bra Ida igen. Och här kör vi. Kom igen nu då. Snabb kontring. Stämt skott från Tilda som är tillbaka efter en lång vila och skada. Oj, vackert spel från norskorna som lobbar över målburen. Oj, vackert spel och det är Frida som avlossar kanonen från vänsterkanten, tyvärr på målvakten. Pass upp. Bra Jossan, härligt redding. Och vackert uppspel nu till Samma som gör en fantastisk flip i vänstra stolproten till ställningen 4-8. Jättebra Jossa! Och den soröda klacken är i upplösningssäsong. Och mamma Marie ser överlycklig ut här på bänken och Lovisa likaså. Oj, vackert spel av norskarna. Fram till ställningen 5-8. Vackert spel och Tilda som kör ett långskott i luften. Där har vi alltså time out.
Det är timeout från Sorunda. Och här har vi Anders. Det ser lite trött ut så här på morgon. Så här, är det 3D här alltså? Ja. Jäklar. Ja, titta. Ska vi se. Nu, är det live eller är det... Det ser konstigt ut. Ja. Ja, men det här ser väl bättre och bättre ut. Det är svårt att mäta, man vet liksom inte riktigt vad vi har i det här laget. Så det är så kul med sådana kuppor att vi får möta lite annat motstånd än det vi brukar. Det är alltså Anders, vi kallar han även för Neston här inom handboll och talar. Ja, då pratar vi på riksplanet. Ja. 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 Här kommer Lovisa, ja. Även hon är väldigt duktig på handboll. Vi ska se, vad har du att säga efter 5 minuter, efter de första 20 minuterna, Lovisa? Heja Sorunda. Det är vad du har att säga. Jag har sett att du håller på att fläta håret. Har du flätat håret på morgonen? Nej, mamma gjorde det. Var mamma som gjorde det? Okej. Där har vi Sorunas timeout. Klar. Vi har 8 minuter kvar. På linjen, tyvärr, på motståndarens händer, och det är norskarna som går till anfall. Slarvigt spel. Slarvigt spel från Sorunda sida på kanten, tyvärr norsk boll. Och det är norskorna som sätter 6-8. Det är matchen. Vi har bara 6 minuter kvar och det är bara 2 mål som skiljer norskorna från svenskorna och Sorunda. 6-8. Jag tycker man kan se en liten trötthet hos Sorunda-tjejerna just nu i matchen. Och då kommer den här kontringen också. En härlig flip-flop gör ställningen till 7-8 med 5 minuter kvar utav första halvlek. Vi har straff i Sorunda. Lite tursamt. Med 5 minuter kvar och ställningen är endast 8-7 då. Och det är Frida som ska lägga den. Mm.
säkert 9-7. Frida. Dubbelhandsfint från Isabells sida gör ställningen till 10-7. Bra Linnea, håller i bollen fint. Det där är så lätt att vi slarvar bort de där bollarna. Oj, vackert inspel och det är Peggy som sätter 11-7. 3 minuter kvar utav första halvlek. Bra inspel, och i famnen på Isabell som kommer att enkelt göra ställningen. Nej, aj, aj, aj. I träramen med 2 minuters spel kvar av första halvlek. Oj, oj, oj. För många steg. Ja, det har vi tur att få behålla bollen i anfall. Oj, i trävirket igen utav Isabell. Bra spelat av Jonsson. Och då har vi minuten kvar utav första halvlek. 11-7. Oj, vackert spel och ställningen 12-7. Efter spärr av Isabell och Frida lägger den enkelt i vänsterkrysset. Och det är Norge som får sista anfallet då med 45 sekunder kvar utav första halvlek. Jajamän! Så ska det se ut. Bra spelat. Bra. Och den tredje virkesträffen på 3 minuter utav Isabell. Sekunder kvar. Fantastisk räddning utav den norska målvakten efter 3
träträffar och en på träfoten, stödjebenet på målvakten. Då har vi ställningen 7-12 då efter första halvlek. Genom kameralinsen. Ja, det ser bra ut. Det blir nog fram. Är du med? Jo. Sattna om. Man får ta vara på tid. Efter en frostnatt. Vad trevligt. Ja. Just det. Det är så bra.
Där är Jossan. Publikens busigaste ungar. Kommer till Lovisa. Och det är norskarna som börjar med bollen. I handbollsturneringen här i Norge. Ställningen 12-7 till Sorunda. Och där är matchen igång igen. Tekniskt fel. Och det är Mats som jonglerar med bollen. Oj, vad vackert framspel till Sanna. Som gör ställningen till 13-7. Oj! Lugnar vi ner spelet? Oj, vackert spel. Oj, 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 oj. Fantastiskt fint spel. Tyvärr bollen över mål. Mm.
vackert inspel. Oj! Härligt av Erika att släppa bollen där när hon fångar in armen så vi inte får några skador. Oj, vad vackert. Jag tänkte just det. Hon kommer lobba in bollen. Vad gjorde hon? Ställningen är 14. Sanna är stenhård i försvarsarbetet. Oj, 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 oj. Minuter på Erika som definitivt aldrig släpper en spelare i försvarsarbetet. Det var bra gjort. Och det blev straff tyvärr. Men det är sånt som händer. Det har gått 4 minuter utav andra halvlek. Och Emilie har spikat igen och tyvärr släpper hon in den där straffen. Men det gör inget. Nu kommer det. 14-8. Bra kämpat av Linnea där i anfallsspelet gör att vi får behålla bollen. Vacker passning från Isabel till Sanna som enkelt springer igenom till ställningen 15-8. Ja, vackert kantmål av norskorna. Gör ställningen till 9-15. Oj, oj. Bra Vilma att hon inte avlossar skott där utan enkelt straff. Frida gör ställningen till 16-9. Och det är Vilma som har fått en skada här, hoppas inte allvarligt. Mm.
kanonhalvlek. Det är bra, Sanna bit ihop. Hon blir hårt tagen där på linjen. Det är inget blod. Med röd näsa dock väl. Då vilar vi ut lite grann här. Ja, bra kämpat av Frida. Och vi har Jossan inne. Jossan är inne på linjen och irriterar. Jättefint försvarsarbete. Oj, vilken passning. Återigen straff. Utvisning. Och straff. Efter en fantastiskt fin inspelning. Fri Sanna. Det är Frida som sätter returen då, då till 17-9. Oj, vacker framspel till Sanna som enkelt gör ställningen till 18-9. Stabilt, mycket stabilt. Fin räddning av norske målvakten. Mycket bra målvakt de skulle ha fått fram här i Horten.
som faktiskt håller ner siffrorna till endast 18 insläppta. Sorunda spelar fantastiskt bra. Tvingas Sanna jobbar stenhårt i försvaret. Fantastiskt spel igen fram till Sanna som gör, enkelt gör, 19-9. Sanna Biffen som har hängt många mål här i andra halvlek. Jajamän! Ja. Kast i sidled. Isabel fick en armbåge i marken och 2 minuter. Och även målet då, 29. Prestation av norska. Ja, Josa. Lätt försvar och samma. Återigen, vacker prestation av den norske nummer 20. Som gör sitt andra mål. Och vi har strax endast 10 minuter kvar av matchen och ställningen är 20-11 då på Sorunda. Sanna som driver in 22-11, det vill säga dubbelt så många mål till Sorunda som för norske lag. Bra boll, Emily! Yeah.
Och där har vi då timeout från Sorunas sida. Här applåderas det från läktaren. Vi ska hålla med om. Mycket bra spel. Då drar vi igång efter timeouten med endast 9 minuter kvar att spela. Tilda till Frida, avställningen 22. Det var över Trump. Linda visar aggressivitet i, vilket är bra i anfallsspelet här. Oj! Äkta Tildamål. Gör ställningen till 23-11. Vackert norskt mål. Gör ställningen till 23-12. Thank you.
steg. Bra, Emily! Och till Sanna. Aj, aj, aj. Det var fot, tyckte jag, men inte domaren tydligen. Skott över. Då åter Vilma inne då efter sin skada där. Ja. Norska målvakten är väldigt bra. Har gjort många fina räddningar i matchen. Jag håller ner ställningen. Det är endast 23 insläpp. Oj, vackert. Oj. Den här gången är det Sanna som spelar fram till Isabelle som gör ställningen till 24-12 med 4 minuter kvar av matchen och en norsk timeout. Då är det endast 4 minuter kvar av matchen och ställningen 24-12. Ja, vackert prestation av norskorna som gör ställningen till 13-24. Hoppar på stolper och ribber. Spel av Sorunda fram till Linnea på linjen som gör ställningen till 25-13. Återigen en lång pass på kanten. Den här gången ut. 2 minuter kvar.
coachar, byten i laget, kantbyten. Jag vet inte vad som händer riktigt. Oj, vackert inspel på linjen till Linnea som gör ställningen till 26-13. Isabel åter fri. Och för femte gången den här matchen i Trävirk. Jossan gör en målvaktsräddning ute på linjen den här gången. Har vi 20 sekunder kvar. Sekunder kvar. Och straff. Bra spelat, tjejer! Och det är då Frida som kommer göra ställningen till smått fantastiska 27-13 om hon sätter den här, vilket hon också gör.